Emil! Emil! Ja, Viktor! Emil! Ja, Viktor! Ja! Viktor, ja! Lyssna på mig, lyssna på mig. Dig, de här två pandorna. Ja. Fan, han är ju fast i väggen. De här två pandorna. Ja. Måste till vår bas. Okej, låt oss ta dem dit. Emil. Ja. Ett problem. Vår bas är 3000 blocks härifrån. Du säger 3000 block. 2999. Titta, det här är... Ja. Går det här, tycker du det här går snabbt eller? Akta på dig. Det går snabbt. Du skadar den! Akta, Victor! Nej! Du skadar den! Nej! Den dör! Den dör, Victor! Backa! Jag vet inte hur jag ska... Backa, jag Victor! Ingenting. Jag ser ingenting! Nej! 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 Ska du slå mig? Jag såg ingenting, Emil! Den här pandan var ingenting att ha! Det här är ju den snälla pandan. Hej, hej! Den, sitter, den är också inte vän. Pandor. Så kan du inte... döda den här bara. Nytt mål. Vi måste hitta en ny panda. Och då kan vi använda knep 2. En bambu. Okej, vart finns bambu då? Jag har bambu i min hand. Det kom bambu när pandan dog. Va? Vänta, Victor. Jag ser någonting där borta. Är det bambu? Det är bambu. Okej, men fan, slå längst ner. Vad jävlar? Precis som i verkligheten, Emil. Precis som i verkligheten. Titta, jag skövlar regnskog, Emil. Titta på mig. Titta, kolla på mig. Vi skövlar regnskogen för att kunna förslava djur. Det där är ingenting att skämta med. Emil! Ja? Emil! Jag är precis här under, Victor. Jag är precis under. Titta på mig. Jag gör det. Kunde du janka? Åh, jävlar, Victor. Svinga dig från lianerna. Nej! Har du någonsin sett någon skövla regnskog så här snabbt förut? Har du svärd? Ja. Åh, jävlar! Det är som machete, men du kör machete! Machete! Ja, vad ser du nu? Stämsigt, va? Har du sett oss här bambus här snabbt, eller? Ja, vänta! Hittar vad du? Är det där? Hittar de? Viktor! Vadå? Ska jag mata den? Ja, så följ efter dig. Åh, kolla, Viktor! Åh, ja, Viktor! Jävlar! Den har en massa bambu runt munnen, ser det ut som. Åh, oh god, den kan inte ens äta ordentligt. Patetiskt. Äckliga panda. Okej, vi måste ta den till vår bas. Vet du vilken väg basen var? Jag ja, jag vet. Bambu! Men titta på mig då! Kom då! Här kommer jag med panda. Och ja, den är sne på. Okej, åh, jävla skönt. Och sen hittat, jag kan skapa väg åt dig. Skapa vägen. Gör en bred del, för Emil, annars dör pandan. Ja. Jag vet sånt. Det vet du inte alls. Nej. Ja, jag sätter... Ah! Okej, jag klarar. Ja, och sen ska vi hittat. Åh, Victor, kolla! Det är ett jättehäftigt hål i berget! Tänk att få flyga igenom det, Victor. Tänk om jag skulle typ basejumpa. Ja. Vi skulle kunna flyga med via en elytra. Emil, elytra, Emil. Det går. Jag ska det här är ju massa faktor. Här, jag kommer ihåg. Ja, det var ju hit. Nej, vad gör du? Förlåt, jag skulle vad gör du? Jag skulle sända båten. Oh my god. Förlåt, panda. Den kräcker fan nacken av sig själv. Den nacken är av. Så där ska det inte se ut väl. Okej, nu. Följ efter mig, panda. Den här äckliga pandan och den andra är snälla pandan. Panda, kom då. Kom! Strunt i zombie, panda! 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 Jag säger, det här kommer aldrig gå, Emil. Vi kommer aldrig kunna få de här. Jo! 3000 blocks! Vet du hur långt det är? Det är helt sinnessjukt! Åh, jävlar, den har svär... Nej! Panda, vad gör du? Hjälp! Kom, panda! Kom! Kom! Jävla störd panda, men, oh alltså. Pandan är i... Nice! Säkert, okej, okay, bra. Nu går vi lägga oss, tycker jag. Okej, okay. Och så sover vi på saker. Vi tar och lägg dig då! Jag går och lägger mig nu. Ny dag. Nya möjligheter. Okej, okay, Emil. Jag har, ja. Jag har en idé på hur vi ska ta pandora. Okej. Okay. Jag har också en idé. Vi köper min idé. Min idé är att vi vad är din tar dem med bambu och så går vi hela vägen. Det tog typ en kvart för oss att gå hit. Det tar alldeles för lång tid. Men Victor, hade inte det varit fett? Nej, jag tror det hade varit fett tråkigt att säga på. Vi hade dött. De hade dött. Men har du en bättre idé eller? Jajamän! Va? Låt mig presentera min idé. Okej, okay, berätta. Nether! Victor! Fokus på en sak, vi kan inte gå till Nether nu, vi ska ju hämta pandor. Din jävla idiot, Emil. Låg intelligenta jävel. Var du ledsen nu? Nej. Förlåt, Emil. Minar jord nu. Nej. Förlåt, Emil, förlåt. Victor, jag minar jord, jag jobbar. I Nether, ett block i Nether är 8 block typ, i verkligheten. Fattar du? Victor, jag tycker att vi tar bambu. Nej, Emil, jag kommer döda dig. Okay. Det är ju jättesmart. De måste hitta lava alltså. Vi kan antingen gräva ner oss. Ja. Eller hade det inte varit fett att besöka hålet i berget? Det kanske finns lava där någonstans. Vi besöker ditt hål nu. Ja, let's go. Vart är du ens? Jag är på hålet. Hej, hej. Där, jävlar. Hej, hej. Jävlar, Victor! Vad? Det är hål! Jävlar! Åh, jävlar, Victor. Det är snö. Är det snö, Rube? Jag måste ta en till toppen av hålet såklart. Jag är på vad... Där, lava Emil! Vi var ju bra, vi gick hit. Ja! Men Emil, framförallt, till där. Han är ju för fan ond. Vad fan är det här? Åh! Oh! Nice. Vi dödade honom. Jag vill ta en slagga. Nice. Jag har den. Nice, okej.
Ja, men jag sa ju att det var bra att gå hit. Fick jag till min flagga? Kan du sätta på flaggan? Kan du göra något med flaggan? Jag kan ha den i handen. Det är ganska fett ändå. Nu kör vi! Nu får vi obsidian! Nej, och sen är vi den fina dörr! Okej, ska jag hälla vatten här nu i... Ja. Ägt stamsite. Har du... Jag har ingen pickaxe. Minar du med din järn? Kan jag mina med järn? Tror du? Vad händer ingenting? Jag tror inte att jag kan mina med järn. Men det var... Nej. Det går inte. Nej. Nej, vi måste ha diamant i så fall. Har du diamant på dig? Nej. Nej! Jag tänker inte gå tillbaka, det är för långt. Det tar typ 20 minuter. Alltså till vår bas? Ja. Okej. Ska vi bara gräva oss rakt ner? Vi till måste... level 12. Vi gör det när vår bas i så fall. I pannan är kvar. Pannan är kvar. Ska jag mina rakt ner bara? Jag gör det. Jag tömmer allt jag har. Jävlar. Och sen mina loco. Det är exakt så här man kör Minecraft. Jag har inte... Ska vi inte ha något tårt eller någonting? Nej. Så. Nu har vi torches. Man ska aldrig lämna allt, för man behöver alltid någonting. Ska vi fortsätta ner operation neråt? Ja. Yeah. Okej, okay, klara, färdiga, gå. Vad händer om det kommer ett stort hål? Då dör vi, torch. Oh! Vadå? Creeper! Va? Sprängdes du? Nej, den sprängdes. Vad händer där nere? Det är hål! Yes! Vi måste längre ner bara. Aj! Men sorry, shit, du behöver inte bli arg. Stopp! Vad? Vi är på rätt nivå nu. Är vi? Ja. 12. Vi är på level 9. Ah. Nu gräver vi bara. Ifall du gräver ett håll så gräver jag ett annat håll. Har du coal med dig? Jag har en coal. Fuck. Vad? Vi skulle kunna göra en liten furnace annars. Mm-hmm. Vem var det som sa att vi inte ska ta med oss någonting? Jag har inte, det var du. Ah! Jag kan inte ens ta mig upp längre. Varför gjorde vi så här för? Det var jättedålig idé. Jag måste ha trä. Ja, jag vill bara fortsätta digga inte jag. Ja, nu har jag inga verktyg kvar. Inte jag heller. Och vi har inte hittat någon diamant. Vi har typ grävt vår egna grav. Vi måste upp igen. Tänk om det här var i verkligheten. Det är så här bäddat för att vi ska dö. Varför tog vi inte med någonting? Det här var ju jättedåligt. Du sa att vi inte skulle ha med oss någonting. Jag sa alltså inte allt. Okej, vi måste bygga oss upp tillsammans. Okej, nu är jag kör. Okej, hoppa. Jag hoppar. Det går inte. Du får hoppa och lägga under. Ett. Okay, ett, två, tre. Okej, okay, Viktor. Du får lämna mig här nere. Emil. Jag kommer tillbaka. Lova. För att jag har ingenting här, Viktor. Sorry. Farväl, Emil. Nej! And then, suddenly, I was all alone. Så. Okej, okay, nu är jag upp igen. I'm back, baby. Har ni saknat mig? Ah! Det är någon här, Emil. Va? Vem då? Vi är anfallda. Nej, Viktor. Jo. Nej. Av någon med tårt. Vad fan är det som händer? En sitter i båt. Vad fan gör du i vår båt? Det är någon raid. Ja, men vi raidade. Trä behöver vi. Ja. Så vi kan bygga nya där nere. Jag tar med mig trä. Nej. Nej. Jo. Nej. Jo. Trä, jag tar med trä. Okej, jag kommer tillbaka med. Ja. Kommer det väl? Skynda. Okej, nu. Jag är här. Okej, Viktor. Men vart är jag? Vad fan är det någonstans? Emil! Har du tagit iväg? Nej! Kom tillbaka! Jag är rädd! Har du grävt in dig själv? Hello! Här, ta den här nu. Så går jag här. Jag går hit bort nu så bygger jag en liten bas här nere. Viktor. Ja, nej Emil. Jag vet vad du... Jag är fast. Luta! Hallå! Jag ska bara göra en bas så jag kommer snälla till järn ifall någonting går sönder. Du vill bara göra baser hela tiden, Viktor. Jag är här för att jobba. Jättemycket guld. Det är guldgruva. Ah! Lava! Yeah. Ja! Va? Ja! Det är sant! Vänta! Det kanske finns mer bredvid. Kom igen. Ja! Ja! Två! Tre! Fyra! Va? Fjärdjärden! Vi har det! Okej, Victor. Nu måste vi bara ta oss tillbaka också. Vi måste stiga härifrån, va? Fyra stycken. Vi kan göra diamond pickaxe nu. Okej, jag får börja gräva uppåt här. Om den här videon får 1000 likes, då blir det här vår nya bas. 1000 likes? Alldeles för lite, Victor. Känns... Hur mycket likes vi får så kommer det här aldrig bli vår bas. Fattar ni det? Men likea videon i alla fall. Den här har inte äcklig runt munnen. Det är verkligen en äcklig och en inte äcklig. Den här har fortfarande äckligt runt munnen. Det ska inte äta upp. Men det kommer jag äta upp för du är äcklig. Let's go! Har du gjort det här med pickaxe? Nej, bra. Oh my god! Jag kan inte hålla koll på allting! Du håller inte koll på något! Det här är en pickaxe. Jamen, jag har den. Okej, okay. Let's go. Nu minar jag. Jag tror att skapa cracks. Ja! En. Får! Död. Åh jävlar! Det är gris i hålet! Det är gris... Jag brinner! Va?
Bra. Jag ska ta... Jag håller på... Hoppa ner i vattnet, Victor! Jag ska ta mig till vattnet! Det är så tråkigt, Emil. Jag förstår inte. Jag var en zombie. Nej. Da. Död. Och creeper. Död. 37. Nu har jag 37. Sticka. Ja! Let's fucking go! Det var en gris här, Victor. Kan du tänka dig? Mitt i hålet. Okej, vi går och lägger oss. Sen, era jävla pandor, ska ni få åka. Äntligen, Victor. Det här har tagit skitlång tid. Nu ska vi bygga portalen. Ja. Operation Panda. Okej, så bygger den här rakt framför då. 4 gånger 5, Victor. 1, 2, 3, 4, 5. Okej, Victor. Gör det. Okej. Flintens stil. Gör det! Ja! Okej. Okej, vi går in här nu och så försöker vi säkra upp runt här. En bas. Okej. Där, så vi kan ta in dem där. Ja. Goodbye. Jävlar, vad är det här? Vad är det här? Är de taskiga? Ah! Flyt tillbaka! Gå tillbaka! Vad fan var det där? Det var ett jättedåligt ställe, Victor! Oh my god! För i helvete! Och så, nej, vi kommer inte kunna ta pandorna igenom den, Victor. Men hur ska vi göra? Den är för svår. Vi får riva ner den och bygga på ett annat ställe då. Montage! It's easy like 1, 2, 3. I don't care if it's day. Nu! Så! Oh my god! Vi måste gräva en bit nu ändå. För att komma bort. Det kommer sluta att vi grävs hem bara. Alltså yes. Jag började fundera på ifall det inte hade gått snabbt att bara gräva från början. Vi har grävt 100 block nu. Jag vill bygga 1, 4. Vad ska jag göra här nu? Okej. Var någonting bra? Va? Eller, det är samma! Stopp. Det är exakt samma. Okej, vilket håll ska vi åt nu då? Vänta, vi kan inte chansa nu. Framåt är hitåt. Okej, då är det bara att vi gräver en gång framåt här då. Okej, det är så jävla nice. Åh, nej! Stopp! Oh. Kan du flytta på dig, eller? Oj. Ah! Åh, jävlar! Nej, ont, tror jag. Dör den. Har du svär? Ja. Ah, fuck! Nej, åh, så. Nej! Wow, fuck! Fuck, jag måste fly. Stick. Nej! Jag dog. Spring inte, packa. Fuck! Ah! Jag kan inte komma igenom. De är nej, där. De är här! De är här hos mig nu! Nej! De har läckt igenom! Så. Nej! Jag puttades ut i lavan direkt. Okej, de är döda. Alla? Ja. Okej, nu känns det som att vi säkert upp där ändå. Det är det här vi har kämpat för, Victor. Jag vet, nu är jag så sur bara. Jag vill bara att det här ska vara klart. Nu ska man gå upp här alltså. Ja. Nej. Oh. Nej! Nej! Min diamond pickaxe, Emil. Försvann den i lavan? Ja. Den är borta, Victor. Jag är dum i huvudet. Hej! Ah, vad kul att jag dog. Men Victor, var försiktig. Okej, hur långt har vi kvar nu? Vi är framme nu typ. Ska vi bygga ett rum här då? Oh my god, det är sjukt. Okej, så jag lägger ut. Jag har inte dödat mig. Jag kan inte gå. Kill me. I'm so sorry. It's the fastest way. Men ska vi inte ta med dem nu då? Alltså, eller ska vi bygga portalen först? Vi tar med dem. Okej, då springer jag tillbaka. Ja, jag attackerad. Nej. På dem då, lamor. Han sköt ju fan på er. Spotta på dem, ja. Lamor är på min sida. Det blir bra, lamor! På honom, lamor! Nice. Hände död. Lamorna hjälpte mig. Emil! Ja! Nu är det dags! Jag har med mig obsidian. Bra. Har du med dig flinta stil? Ja. Nu kör vi! Det är 2 timmars jobb. God. Oh! Jag är ändå stolt. Vi har gjort det, Victor. Hur får vi in dem där? Jag har bambu. Jag gräver mig runt här nu. Oj, nej! Hoppa in! Jag följer efter. Den var bra. Den står mitt i portalen. Pandan är igenom nu också. 2 pandor igenom. Ja. De verkar följa efter lite bär som jag har här. Kom igen, farligaste. Kom igen. Nej, fel håll. Kom då! Inte äta nu! Okej, ska vi lägga dem i båten nu? Ja. Ja, det är båt. Ja. Nej! Den dör. Nej, jag kan inte vända båten. Så körde den andra båten också. De är i samma båt. Jag hugger sig med båten. Nej, fuck. Nej! Den dog. Fan också! Åh! Nej!
10! Nu ska jag få ett ur! Oh my god! Okej. Okay. Okej, okay, det är bara du kvar nu. Uppdraget är bara en panda nu alltså. Det får bli en panda. Det må bara vara en panda, men det är som i Sagan om ringen. Alla kommer inte hem. Nej, en panda dog på vägen. Det är sånt här man får räkna med. Ibland så går det inte riktigt som planerat. Kom igen! Vi är som Frodo Sam och pandan i ringen. Båten i Gollum! Okej, okej. Okay. Han får vara kvar nu. Ja. Obsidian. Jag gör min flint and steel redo. Flint and steel. Flint and steel. Okej. Okay. Oh my god! Okej, okay, nu ska jag se vart vi hamnar bara. Okej. Okay. Nej. The fuck? Nej. Vart är vi? Okej, okay, vi måste hitta ut. Okej, okay, vi måste gräva oss uppåt. Pandan är säker där, den kan ju inte fly. Här finns en naturlig utgång, Victor. Jag känner igen mig. Victor, vi är jättenära hem. Jag vet jättenära hem. Ja. Åh, oh, akta! Ah! Ah, Enderman! Nej! Fuck. Fuck, jag har inte åka med. Vad fan har hänt här? Okej, okay, Victor, jag försöker göra... Men vad fan, portalen är avstängd. Va? Nej, det var inte. Det var lite dört i vägen. Oh. Okej, okay, jag kommer. Okej, okay, så där är floden. Där framme är floden. Okej, okay, ska vi gå och hämta dem nu då? Den. Nu är så nära, det är så nära nu. Jag sänder båten. Ja. Okej, okay, nu är nära! Oh my god! Kom igen, va? Det är slutspurten! Kom! Den var, vart är jag någonstans? Vart har ni tagit mig? Vart är min vän? Ni högg honom i huvudet! Du kommer förstå, pandan. Åh, kom igen nu! Vi är i floden, Emil! Nice! Nu! Okay. 3 timmars arbete! Fast oh en sak kvar. Vad? I den här hissen. Ja. Det har hänt att djur har dött där. Nej. Vänta, jag måste åka upp först. Okay. När den här uppe, då är det klart. Då har vi fått den. Kom igen! Ja! Den är här! Den är här! Ja, där är panda! Där är riktig panda! Klarade det! Glöm inte att gilla klippet! Och prenumerera på Ice Under Cool Gaming! Tack så mycket för att ni tittade! Hejdå!